Alla människor som hatar, alla händer man har skakat med samma människor som pratar. Så nu ringer de upp på min liv. Party går bra, fan vad kul. Och vart var det då, visst passar det nu. Tack och ändå, slut på min kul. Ingen trodde på mig, de var glodde på mig. Jag trodde det berodde på mig, jag borde äta besök och försök och nå. Hej Aris, de är mina, fan vad kul att det går bra. För jag vet att du har kringat ett tag. Och by the way, lite lätt, jag bara undrar en sak. Kan du pusha dina följare till mitt företag? Och jag bara, där kom den. Jag vill se alla händer upp i luften, kunstig ordning, nu kör vi. Alltid varit den som har känt sig utanför. Men nu när allting vänt, ja då står de utanför. Försöker titta in i din att jag gör det win-win. Står de där på kön, de vill veta vad jag gör. Jag kunstig ordning, mår ni bra? Det är fett kul att vara här. Jag brukar göra såna YouTube-videos, har ni sett den? Ligger jag på såhär hemliga bundrar, har ni sett den? Jag tänkte att ni ska få vara med en sån nu, men då måste ni vara med. Jag brukar säga så här: varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video! Vi har en låt som heter Bry mig inte. Så när jag säger så här: de ringer min lur, då säger ni Bry mig inte. De ringer min lur! De ringer min lur! Ja, jävlar! Det är fett kul att vara här.